Mamma känns konstig. Hon blundar för att inte få snö i ögonen och hon... Jag hör hur hon gråter. Jag kan höra farmors röst i mitt huvud. Som om hon finns där. Det är 19 juni 1909. Föddes ett horbarn på Södra BB i Stockholm. Det var jag. Under bilden stod en text. Vill någon ha det här barnet? Någon sa att mamma höll huvudet högt som en dovhjort. Människor som ifrågasatte saker kallade man häxor. Nu kallar man dem horor. Som om någon ska stötas ut för att det ena de andra. Vi letar efter en vak i isen där vi ska dränka oss.